Och välkomna till en helgvlogg. Jag är i Stockholm nu. Jag tänker att jag börjar den här för att det inte ska bli så jävla långt. Jag har Jossan här och Matilda gömmer sig här någonstans vid sin hoodie. Vi ska ta taxi nu. Jag ska åka direkt och träffa Therese och de ska iväg med DC Beauty och fota. Och jag träffar dem senare sen. Men det ska vi ha med. Så nu är jag framme i Stockholm. Vi tog astidiga tåget 5:05. Så vi klockan är bara 9:15. Så det ska vi re ut idag tror jag. Men jag vloggar mer under helgen, ni får följa med. Angelica kommer också ikväll och är med oss. Så det blir asmysigt. Jag startade min vlogg förut när vi kom till Stockholm. Och sen satte jag mig i en taxi. Och sen ser ni kanske Therese här borta någonstans. Men jag har käkat frukost med Therese. Therese är, ja, hon är PR-ansvarig. Men hon är också, hon jobbar för distributören Kraft i alla fall. Och de har massa märken som Davines och, nu blåser det. Usch, då kommer ni inte höra något. Davines och Comfort Zone och Unite. Och ja, med massa härliga märken. Och vi har inte pratat något jobb knappt alls. Utan vi har bara hängt och så. Och det blev amerikanska pannkakor och jag glömde helt bort att filma för vi hade så trevligt direkt. Nu står jag och väntar på en taxi igen. Vi var här borta på en, det här är gamla Brogatan som vi står på nu, men här borta någonstans. Vi gick bara hit för att här kunde jag beställa en Bolt. Så är det, det var ett jättemysigt fik eller restaurang, jag vet inte vad man ska kalla det, som hade frukost som hette Kafferängen kanske? Nej, det känns inte rätt riktigt, men ja, skitsamma. Det var i alla fall skitbra. Supernöjd. Nu står jag här och väntar på en, jag har beställt en Bolt. Och jag ska åka till hotellet tänkte jag. Var det dit jag bokade nu? Eller vart bokade jag ens? Jo då. Och ska lämna min väska. Tekniskt sett så kan jag säkert checka in också, men jag ska bara slänga upp väskan. Sen ska jag direkt åka till Södermalm och träffa Johanna. Och jag ska försöka komma ihåg och vlogga såklart. Gud vad ni är insommade. Nu är jag vid Birger Jarl. Jag har slängt in min väska bara. Supersnabbt. Nu ska jag åka och gud vad mycket det blåser. Jag är rädd att ni inte hör någonting. Men jag står i alla fall nu på Birger Jarl. Och jag slängde bara in min väska. Jag checkade inte in utan jag checkar in när jag kommer tillbaka nästa gång. Det är ju ingen brådska. Utan det blir nog kanonbra. Alltså gud, alltså jag är fortfarande så glad och fylld av energi av att vara med Therese. Om ni någonsin träffar henne så skulle ni förstå. För att hon är en glädjespridare av utan sin like. Och det ska bli jättekul att träffa Johanna. Vi har ju typ inte direkt umgått någonting. Vi har sett innan men väldigt väldigt kort. Och så har det varit pandemi och sådär. Så att vi har liksom inte kunnat umgås någonting. Så det ska bli väldigt kul. Så hon har bokat någonting på Södermalm nu som heter Nytorget kanske. Det hette. Och dit ska jag nu och träffa henne. Så det ska bli jättekul, men då får ni såklart vara med. Nu står jag här i gatan till Birger Jarl och väntar på min taxi. Jag hittade Johanna här. Hon har beställt, jag var lite sen, det är lite skämmigt. Hon har beställt dagens, vet du vad det var för något? Vill du berätta för kameran? Det var ju högrem. Med någon boll B-sås. Mm. Uttalet, utmärkt. Mm. Och sen så potatispuré. Det ser i alla fall supergott ut. Så, så kul, så nu ska vi smaska i oss det här och prata om saker som man inte kan filma. jag såg att ATP Atelier låg här borta och för er som vet det så har jag typ ett år pratat om en väska därifrån. Här är Johanna. Och nu låg det precis här där vi var. Så jag tänkte att jag skulle gå och titta på den. Jag hade ju tänkt att unna mig en sån här väska när jag hade gjort klart adventskalendrarna för i år. Men nu så idag, när jag spelar in den här, så slog mitt prenumerationsflöde om till 50k följare. Och då tänkte jag, helt sjukt. Och då tänkte jag att jag kanske ska unna mig en sån idag då. Jag får se, jag ska i alla fall titta på den. Så nu går vi här på Söder. Det är alla coola som är här, eller? Ja, nu är det otroligt dött. Men det är väl för att alla... En annan bara, det är så mycket folk här. Nej, det är lite så här, men det... Alltså det är supermysigt på just den här gågatan. Mm, jag tror det. Sommaren. I believe you, det är fortfarande sommar Johanna. Försök inte intala mig något annat. Nu är det sommar till oktober. Jag har inte klänningar längre och därför är det inte sommar längre. Nej, okej då.
Så, där ligger det ju. Så fint, det ska vi in och kika. Nu står vi och diskuterar här lite. Som sagt, om ni har hängt med på vloggen förut så har ni träffat Felicias väska. Men det är den här modellen som är liksom the OG. Och den finns ju då svart som jag är mest sugen på. Men jag vet inte, alltså de här väskorna är liksom inte, det är inte, vi snackar inte Chanel-priser, men vi snackar ändå 4,5 typ. Mm. Det är jättemycket pengar. Men jag gillar ändå de här rundade. De här är ju hur fina som helst. Ja, vi får se. Jag har överlevt det. Nu har jag liksom kommit över det. Vad bra. Nu, det är bara, det är ju det första som gör så ont. Ja. Hur känner du Johanna över mitt köp? Nej men jag, alltså jag blir väldigt sugen själv. Nu håller hon på, hon har plockat fram några splittans blojsans nya som de hade här stående. Och nu håller hon på att välja ut en fin åt mig. Jag är så nöjd Felicia, jag kommer bli så stolt när jag skickar sen att jag har köpt den. Men de har ju verkligen så mycket fint. Som sagt, bra Felicia, bra Felicia känner ni ju väl. Och hon har ju en hel hög. Den senaste ni såg är nog den här Lilla Rosa. Men det ska bli kul. Så nu håller de på att packa ner den åt mig. Johanna har lurat ner mig på T-banan nu. Mycket bra. Länge sedan? Ja, det är länge sedan. Jag kan säga det. Sist jag åkte så bodde min mormor i Fruängen och det är typ 8 år sedan. Så att... Men sist åkte tunnelbana? Ja, jag tror det. Själv åker man ju taxi då. Nej, så nu ska jag åka det. Men hon sa, jag behövde inte ens byta. Jag ska åka grönt. Så jag ska se om jag tar mig någonstans, det tror jag. Jag köpte väskan. I'm very excited, jag ska visa er sen när jag är på hotellet. Men nu ska jag försöka ta mig dit först. Så kul att träffa Johanna. Men lite läskigt för nu ska jag åka T-bana själv. Det är inte det att jag inte rör ut det. Men det är ju... Det är ingenting jag gör på en daglig basis som vi säger så. Men det blir säkert bra. Så nu ska jag åka lämna den här, checka in på hotellet. Och sen ska jag åka träffa Maricel. Så det blir roligt. Gud va, jag ser svettig ut men jag är inte så svettig. Jag tror att det är den här basen som gör mig svettig. Så nu ska jag åka något här. Det borde vara min här som kommer. Vi får se om jag rör ut det. Oj vad härligt blått ljus. Nu är jag på hotellrummet. Vi fick en dubbelsäng Angelica. Gud så mysigt, det vet hon inte om än. Angelica kommer först ikväll. För att hon är hos frisören. I dag på dagen. Och kommer ju bara från Linköping. Nu är jag i alla fall på hotellet. Jag ska fräscha upp mig lite. Och sen ska jag träffa Maricel. Vi ska se om vi kan få lite ljus här inne. Alltså jag vill visa er väskan. Alldeles strax ska jag göra det. Alltså det är så, det är så skönt att vara tillbaka. Jag ska sätta mig fräscha upp lite grann så kan vi prata lite mer. Men som ni vet så är jag alltid på Birial. Jag vet inte, det har bara blivit så. Och DC-eventet som vi ska på imorgon, det är ju också i konferensdelen här nere. Så det är väldigt smidigt. Jag sätter mig här, ser ni mig då? Jag kan dra upp lite mer, nej där var det bara vägg. Det hjälper ju inte att riva upp väggen hörni. Så här är det då så. Och för er som inte vet det, som sagt jag pratade om Felicia lite där borta. Jag vet inte hur mycket jag kan ha med för du vet blurr och andra människor och sånt. Men jag har velat ha, jag är inte en märkesperson. Jag bryr mig inte om märkeskläder. Jag förstår skönheten du vet med fina smycken och väskor och sånt. Men jag är inte riktigt sån som person. Men den här ATP Atelier-väskan har Brow Felicia. Jag kan knäppa in några bilder här på henne när hon har den. I flera olika storlekar och modeller och färger. Och jag har velat ha en sån i typ minst ett år. Har jag tittat på den aktivt och i typ 2 år har jag velat ha en. Och nu bestämde jag mig bara. Idag nådde jag 50 000 prenumeranter. Och det är jättekul. Tack så mycket hörni. Ni är bäst. Och jag kände bara, kalendrarna kommer nu. Det är en hetsig period för alla. Mig inkluderat. Och så här kommer den då i en fin dustbag. Och så här ser den ut. Ni fick ju se den lite i butiken då. Men det är alltså en... flärp så här. Och sen är det då, oj, givetvis en lång som man kan hänga den runt sig. Och jag är så taggad, jag ska inte använda den här idag. Jag kanske har den imorgon, men nu har inte jag tid att hålla på och byta väska och så. Men alltså jag är så nöjd, den är så fin. Det är ingen billig väska. Och missförstå mig inte. Jag har verkligen tänkt och tänkt och tänkt. Och nu har jag gjort det. Jag känner mig jätteglad. Och alla runt omkring mig slipper nu höra mitt tjat om att jag vill ha en sån här väska. Så den kommer i en sån här liten fin dustbag. Så det är vad det är. Nu ska jag först gå och kissa. Och sen ska jag fixa till sminket lite grann innan jag ska träffa Marcy.
Oh, så här stökig i min väska. Här har jag mina sminkpenslar. Jag har min nya GHD Unplugged. Det är givetvis med. Men jag tog faktiskt också med locktången. Sen har jag lite annat här. Här har jag ett par andra skor. You guys know. I love me some shoes. Och den här är till Jossan. Hon vill ha den. Och sen tandborste lite. Och sen på den här sidan har jag lite kläder. Inte så mycket, men lite kläder i alla fall. Och mer hudvård. Jag äter godis. Nu har jag plockat upp massa grejer. Och bara typ bäddat på min bas lite. Här är min väska. Här har jag ställt lite öl. Som inte ska drickas, utan Fredriks kollega kommer hämta dem imorgon. Det är någon samlargrej som Fredrik har köpt utomlands. Vart Angelica ska få plats. Det låter som hennes problem. Cause she can't fit here. This is not her place anymore. This is mine. Men hon kommer som sagt inte för sig kväll. Nu ska jag. Jag vet inte. Chilla en stund. Äta godis. Innan jag ska iväg. Tack. Nu är vi här. Jag har träffat någon. Vi har inte sett för länge. Nej. Vi är på, kolla här vad fint. Så mysigt. Så nu ska vi vara väldigt rosa och fika här på Marcy. Jag vet att hon är rosa jacka. Det är det bästa. Jag har nästan rosa på ögonen i alla fall, men nära nog. Känns så sjukt att se det i verkligheten. Vi ses typ här. Nej, det är väldigt länge sedan nu. Så kul. Pandemi och allt. Ja. Kolla vad jag beställde. Pancakes med allt möjligt på. Det här är Marcys pancakes. Och kolla hans macka. Så himla gott. Och de här då. Så fina. Fantastiska. Tusen tack kära där. Tack. Så himla gott. Alltså det här var så himla gott. Alltså gud, Marcy bara. Jag älskar allt som är rosa. Det måste vara influencervänligt. Så bra ändå. Men vi som har bor i Stockholm. Sminkad bög med chihuahua. Älskar rosa. Ja, ja. Här har vi maten. Alltså det här var så himla gott verkligen. Helt galet. Åh, nu ska jag våga åka bil med Marcel. Jag förstår inte hur du vågar. Nej, efter vi får se. Berätta. Nej, det vet inte jag heller. Jag kanske ska gå ut. Kanske ska vara med i något tv-program angående bilen. Oj, spoiler. Vi får se, så vi får se om jag överlever. Jag tror det. Det gör du. Han ska köra mig till The Hotel nu. Det blir bra. Hur gott där inne. Alltså, the heter Pink det The Pink Company? Ja, finns i Stockholm på Sankt Eriksplan. Bra pluggat. No spons! Eller vad var det? Nej, det var så gott verkligen. Så värt. Det var mysigt. Så himla gott. Nu ska vi se om vi överlever. Det är inte säkert. Vi får se. Vi. Okej, vilken tur. Den här bilen kör sig själv också. Ja, skönt. Då kör vi. Bra fokus ändå på den här kameran. Gud, jag sliter jag ser ut. Jag tar min jacka nu. Jag har varit här. Marcy släppte av mig. Jag överlevde. Har jag min plånbok med mig så jag kommer in här. Ja. Marcy släppte av mig. Jag överlevde. Det var så trevligt. Nu ska jag gå igen så rätt håll nu. Ja, det märker vi. Jag ska nu gå till Matilda och Jossans rum. De har gjort sitt idag. Nu ska vi umgås en stund. Jag är så jävla trött. Vems idé var att vi skulle åka tåget vid fucking 10:06. My lord. Men det blir jättebra. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag tror att vi ska äta någonting. Jag har inte gjort någonting annat. Det enda ni har sett mig i vloggen idag är att jag har ätit och ätit lite mer. Men nu är det kväll. Klockan är 6:20. Och jag kan gissa att det inte blir på några timmar till. Om jag känner dessa damer rätt, vilket jag gör. Det är lite andra babes här på hotellet. Som också ska på Daisy. Vi får se ifall vi hänger ihop. Det är ändå någonstans en pandemi så vi ska väl inte slicka på varandras kinder kanske. Men lite vinkningar kanske. Eller gå och käka på samma restaurang. Vi får se vad det blir utav det, hörru. Här är två kackelhönor. Hur mår ni? Bra. Vad bra. Har ni saknat mig? Ja. Bäst för dig, svarade jag. Ja. De är i mitt rum som jag var i förra gången när jag var här. Hur känns det? Sova. Jag sov på den sidan, Jossan. Ja. Hur känns det? Den känns infisad. Ja, ja då. Det gör den, så är det. Ja. Ni fick lite större rum än vad jag fick. Men jag är ju lite smidigare än vad ni är. Så
Man får ju ta det för vad det är, så är det. Ja, vi behöver lite mer space. Mm, de här damerna håller på att diskutera huruvida vart vi ska någonstans. Vad vi ska göra nu med våra liv. Mm. Jossan har ju powernappat här nu då, så hon är väl svinpigg. Hon ska ut och klubba nu. Åh, oh, jag skulle vilja säga att Jossan går ut på klubb nu. Åh, oh, verkligen. Vi är på Hard Rock Café nu. Jag har hittat fler berudar. Oj, oj, Jossan visar vad hon går för. Snyggt, nu ska vi äta mat. Men det är musik här inne så vi klickar av där fortsatt. Kyckling på kinden. Ingen som har sett det. Nu är vi på hotellet. Angelica har kommit för några timmar sedan. Jag är upprörd. Jag har gått runt hela Stockholm med kyckling på kinden. Det var ju bara... Jag trodde att vi var vänner. Nej, nej, nej. Absolut inte. Och gud, sliten jag ser ut. Nu ska jag gå och dundra i säng. Vi fortsätter vloggen imorgon. Det blir säkert jättebra. Säg godnatt. Hej, godmorgon. Jag vloggade inte så mycket igår för, eller igår kväll, för att Angelica kom och förstörde allt. Nej, vad ska jag? Nej, vi hade så trevligt och jag var så jävla trött, du vet. Jag gick upp en bra bit innan 5 igår och I'm very tired. Jag är fortfarande, jag sa det till Angelica nu när vi gick upp att det hjälpte ingenting att sova. 0%. Och jag sa, det bryr mig inte om, nu går vi upp och shoppa. Angelica har övertygat mig. Vi ska äta frukost snart. Ja, svår övertygad. Ja, så svår. Hon behöver ta fram all the bad sådär. Om ni undrar varför jag snövlar så är det för att Angelica tog med sig halva sitt katthem hem. Ja, förlåt. Ja, nej, det är lugnt. Jag hittade ju precis ett katthår själv här. Ja, så jag är bara döende nu, men det är ju inte hennes fel. Men här, jag står ut från vår utsikt nu. Jag håller ut er utanför. Det är ändå farligt. Nej, men vi ska äta frukost alldeles snart. De andra tjejerna som jag var med igår, de hade också frukosttid nu vid 9:30 någonting, oklart. Så ser vi dem, så ser vi dem. Men vi ska i alla fall till NK. För Angelica ska vara en bougie bitch. Och sen ville hon till Sephora och kanske Kicks flagship. För att vi är kvar här även imorgon, vi åker inte hem idag efter expot med Daisy. Mm. Men vi... Ja, men det är rimligt. Mm. Godis till frukost är den bästa medicinen. Mm. Jag vet inte vad vi är sjuka av, men det är ett senare problem. Men... Så vi ska äta frukost nu alldeles strax. Angelica har redan börjat sminka sig och jag bara, jag orkar inte. Jag får se om jag gör det senare. Men vi ska som sagt till det. Och sen så tänkte vi att imorgon kanske vi skulle åka till Mall of Scandinavia. What are you putting your makeup on? Jag bara står här och tuggar Polly. Eller ska jag bara säga, jag kommer. This is my favorite glowy finishing powder. It is from Jaclyn Cosmetics. We don't speak about her on my channel. Hon kanske är whatever. Men hennes smink är bomb.com. Mm. Jag har inte testat, eller jo, jag har petat i den där burken några gånger. Hon har alltid den med sig. Mm. Ja, exakt. Jag har alltid den med. Alltid, och det betyder att hon kommer. Och jag har den i två färger. Mm. Jag är lite sugen på att testa den. Ska vi testa Jaclyn Hill Cosmetics eller bränner vi kanalen då? Ni kan väl återkomma här nere. Nu ska jag bara klä på mig klart, knäppa den här. Jag vet inte vad det är jag har på mig. Och gå ner och äta frukost. För jag är hungrig. Hej. Har du hittat något gott att äta frukost? Ja. Du sover gott? Ja. Vad bra. Ja, det var varm choklad. Åh, oh, wow. Jag har valt lite till alla stora chockpannkakor. Är du chockad, Angelica, över mitt frukostval? Chockar. Oh my god, jag hinner prata. Mi, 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 mi. Jag heter Laxlivet. Jag känner mig som en kultiverad storstadsbo. Mm. Jag vill bara säga det att i den här frukosten så är det inte längre en pandemi. Nej, den är över i Stockholm. Det känns jätteskönt att pandemin är. Vad bra att Stockholm är... Vad elakt av Stockholm att inte berätta det för resten av oss. Ja. Åh, det är så jävla smickrande ljus vid hissen alltså. Vi har hittat Kajsa, eller ni såg henne vid frukost, men ja. Hon ska med. Vi ska ta taxi till NK nu. Där är Angelica, hon jobbar. Rims queen. Det är så här det är varje vlogg. Jag bara, åh vi ska ha kul, Angelica bara, jag ska bara jobba lite. Men låt mig vara fred. Och nu visar jag brösten igen. Nej, måste jag klippa bort något nu. Du får censurera den bort. Aj, aj. Det blir bra. Men nu ska vi åka in stan i alla fall. Sephora. Yeah. Jag ska inte ha någonting, hör ni det? Nada. Vad skulle du vänta på ska släppas? 50 skuggor till Holiday, please. Please, Rihanna, thank you and please. Ja, för hon tittar nog på min svenska vlogg. Yes, yes. Jo, men man vet aldrig. Vi har plockat varsin palett. Åh, den här lite. Åh, jag fick några sådana här och släpptes. Åh, jag fick den. Blackcurrant, jag förstår, älskar Blackcurrant. Mm. Gud vad gott det luktar. Vi har plockat den här. Alltså, jag vill inte ha någon jävla judgment. Vi vill inte höra.
om ni inte förstod det så är vi på Sephora. Och det, jag vet inte när jag var på Sephora när det var så här lugnt sist. Jag bara, åh nu åker vi sämsta tiden. Sen insåg jag att klockan var 10:15. Men gud vad gott de här lyckliga dagar. Ja, nu ser hon igång vet ni. Men så att vi är här då. Och jag fick ju hem i veckan av en vän, av en följare faktiskt, de två färgglada i den här. Och de släppte 3 paletter. Och jag tänkte att jag köper väl den tredje också. Så jag köpte väl den tredje också bara för att jag skulle ha alla 3. Jag tvingade Andy, vi körde en Marco Polo i butiken. Marco Polo! Jag hittade den inte. Det här är, jag kan inte, hur säger du verket? Kajali. Man säger så. Kajali, jag säger så. Kajalen! Kajalen! De har släppt som en ny doft då. Och ovanlighetens skull så gillar vi den båda. Ja, och jag gillar den. Och vi har väldigt ovan, olika doftar. Väldigt olika. När Angelica slutar parfym, man bara Men den luktar avskap, men jag vet inte om jag kan motivera 1200 spänn. Men de finns i små flaskor. På Kult? Inte i Sverige, men på Kult. Jag ska men kolla. Jag vet att det finns på Huda Beauty hemsida. Och Tulling. De skickar eller? Tulling går det. Ooh, I will look at it. Tips from the coach, som jag har hört. Som jag, jag ska gå och kolla det sen. Det är bra också med små, eftersom jag har så mycket parfymer. Ja, så. Jävlar i havet, jag stängde av, men Angelica fick en stroke. Vad hände? Love Eporia. Den köpte jag precis förra veckan typ i full pris. Fuck my. Nu har vi varit på Sephora, jag håller påsen i samma hand. Jag köpte ögonskuggspaletten från Huda Beauty, det gjorde du också. Ja. Och sen köpte jag Amazonian Clay, Tarte har formulerat om den. Så den köpte jag vill mest jämföra dem och se hur de är. Mm-hmm. Och vad köpte du? Huda Beauty läpphenna. Och läppstift, det är läppstift. Glansiga läppstift. Nu ska jag gå in på Prada tydligen. Eller Andy ska gå in. Men jag ska gå in och jag vet inte om de släpper in mig där i min Lindex-kappa. Den där. Låt henne. Vi gick in på NK. Och Andy skulle titta på de nya highlighterna ifrån Dior. Och nu blev jag assugen på att göra ett full ansikte med Dior. Perhaps I will do that. Vi får se. Det såg asfin ut i alla fall. Alltså nu har jag kladdat massa annat men highlighten såg så fin ut. Mm. Nu är vi inne på Zara. Jag blev pisstrött inne på NK. Jag vet inte om jag vloggade det, men jag köpte i alla fall på Dior. Jag visade sen exakt vad det blev. Men Andy ska kolla på Zara i alla fall. Jag kan ju inte ha någonting här inne på min vänstra fot ens. Men jag kan ju titta. Och sen ska vi fixa någon mat och åka tillbaka och göra sig i ordning för DC Expo. Det blir nice. Very nicely. Nu är vi på hotellet. Jag har plockat fram sminksesh här. Angelica sitter där. Och, yes. Yeah. Och nu så ska vi sminka oss lite. Vi har då, vi är ju här för att, det är lunch. Vi är här för att gå på DC Expo som jag kanske inte ens har sagt det. Det är möjligt. Men vi har tid, våran incheckningstid är 13:40 och nu är klockan 12:30. Och vi har inte så mycket tid. Så sen ska vi försöka få i oss någon mat också. Så nu ska jag köra igång. Nu ska vi se. Jag ska bara, okej, nu är det byxorna på. Byxorna på. Nu har jag sminkat mig färdigt. This is how I look. Det är ingenting avancerat för att det har vi inte tid för. Angie har också gjort sig klar. Vi får se henne sen. Jag tänkte jag skulle, jag la upp här bara mitt i vår säng för att jag skulle visa vad jag hade använt. Bra vinkel. Geni. Jag har använt mina favoritfransar från Your Lashes. Anastasia Cream Bronzer. Nya sticket i latte, älskar det. Klee CC Creamen har jag pratat om 1000 gånger. Eller det är till och med CCC Cream. Så den vet ni, åh vad jag älskar den. Den har så sjukt fin lyster, Andy skulle hata. Infinity Powder, magiskt. Det här är en sån här från Makeup Mecca som man kan swirla av borstarna i. Milk Hydro Grip, favoritmaskaran ifrån Essence. Favorit balmet ifrån Fenty. Ah, brynpenna Charlotte Tilbury Revolution Eye Basin som jag verkligen tycker om. Den här har jag typ tagit slut på nu. Det är Brow Glue från NYX. Lite All Nighter, favoritconcealern just nu från Pure. Och på ögonen har jag Huda Beautys, den här lila jättefin. Och deras highlighterpalett. Så det är vad jag har använt på mitt ansikte nu. Och nu har vi 30 minuter på oss. Innan vi ska vara där nere, Angie. Så vi måste lägga på ett kol om vi ska få i oss någon mat. Vi gick in på kaféet här nu precis innan det är våran tid. Och de har så mycket gott. Här blir det definitivt lite mat alltså. Så himla gott. Jag är så hungrig nu ändå. Så fort man kom in till maten, Angie, så blev jag hungrig. Det här vill Angie ha till lunch. Det kan hon väl få, hon är vuxen. En av varje.
Jag har ju ändå ätit så himla lite sen jag kom till Göteborg, med andra ord. Den här vloggen är bara 40 minuter av mig äta saker. Jag har en waffle, hon äter en waffle med lite lax och gojs. Och jag har också en grillad liten toast där. Nu har vi typ 7 minuter på oss att äta innan vi ska in på Expo. Så låt oss äta. Men det ser verkligen så gott ut. Jag är så glad att jag tog toasten ändå, för den här var liksom inte så matig liksom. I love it. Här är flera duktiga damer. Vi står här nu och väntar. I våran grupp så var det vi fyra, och så Lisette och Ida. Yes. Så det blir roligt. Yes. Vi ska snart ge oss in och jag ha dem här på oss. Den hänger. Den får hänga där. Det går bra. Film time. Hello, mina damer. Hello. Nu står vi här inne hos nästa. Mia Espelin heter jag. Hej. Hej. Vi är emellan olika nu. Här kommer ett helt gäng som ska in i ett rum. Mina kompisar. Kompisarna är så upptagna så de finns inte. Här är Johanna igen förresten. Hej Johanna. Vinka till min kamera. Jag älskar att alla är så upptagna med sitt. Så nice. Nu ska de in till sitt rum. Jag vet inte riktigt när jag vloggade sist eller vilket rum. Vi har nu varit då, vem var vi hos först? Vill du berätta Ida, recappen? New Nordic först. New Nordic, massa coola hudvård. Mm. Sen så var vi i ett jättegulligt rum. Med Hey Agency, just det. Very M. Love them. Hade vi med, vi hade... Sen hade vi Suri. Shit, jag är bakis. Hon gick, hon skiter ut i det. Hon åker till Stockholm och så gick hon upp. Hon gick och la sig klockan 5 i morse. Men du ska ju vara igång ikväll, Ida. Ja, klockan 8. Jo, men hon ska vara igång till klockan 8. Det ska vi också göra, ska jag säga. Nu har vi varit in, nu har vi gått in till Pixie och Pop. Så kul. Så himla fint. Och färgglatt. Åh, oh. Huden och sådär. Titta. Och även här, den innehåller, när ni känner på den så här, när ni tar den på handen så känner ni att den är, oj vad den är. Så det är för att det är avokado i den, och i den, och det är rose chip. Som man... Till exempel så har vi liksom Jet Setter Anti-Fatigue Mask. Nu launchade vi Pop under en pandemi, så det var inte så jättemånga som kände sig så jetsettiga under den perioden. Men vet ni vad? Man kan behöva liksom en anti-fatigue-mask om man har suttit framför datorn och jobbat i 14 timmar. Alltså, det finns ju så många andra gånger man behöver den produkten. Nu är vi på hotellet. Jag vet inte vad det är med Zoom, eller min sån här är jättekonstig. Ja, den här är jättekonstig. Nej, men min Zoom. Nej. Bruset. Nej. Det här är det mest konstiga klippet jag låser att spela in till en... Nej. Men vad heter skärpan är helt knäpp ibland. Vi sitter här nu och bara plockar ihop sakerna. Ida ska ju slappla hem i natt eller ikväll. Ja, vi ska ju vara kvar i tonight, men jag håller bara på att plocka i ordning vid så att det blir lite lättare att manövrera. Jag bara tog bort allt smink på underansiktet. Oj, jag bara, ja, perfekt. Pro vlogger. Oh my god. Alltså, det kan vara så, när ni ser det här så tror jag att det här redan är slutsålt. Men Daisy berättade, eller Daisy Beauty berättade idag att de har börjat, nej de har inte börjat med, men de har kört en sån här låda fullproppad med produkter som man kommer kunna köpa till ett billigare pris. Och ärligt talat, är inte det här ett jävla genidrag? Det här är ett jävla genidrag. Och det är så kul, jag ska visa er innehållet i den här, men det gör jag i någonting separat. Och antagligen är det redan uppe när ni ser den här vloggen. But it's really cool, I like it. Gud vad den är inzoomad den här. Ditt ansikte då. Nu är vi i hissen. Nu ska vi se. Du är så brun, kolla skillnaden mot den här jävla pilläsen. Men jag har brun utan sol. Jaha, okej då. Nu ska vi gå och dricka drinkar, möta upp de andra. Det blir mycket bra, jag gjorde ingenting med min makeup. Alltså, de andra sminkade sig. Jag tog bort mitt smink och la exakt samma sak. Men alltså det är inte, det är inte jag. Margareta är ju så jävla snygg så vi ändå måste... Oh ja. Men det är som det. Så om sminket ser lite ratchet ut sen så vet ni varför. Nu ska vi till art. Men Ida är artansvarig. Var ska vi? Höger eller vänster? Det är ju så här att jag är jättelåg. Åh nej. Och det här kan ta tid. Åh nej. Nu är vi inne på art, eller är vi inte inne än, men vi ska gå in och käka. Nu ska vi trycka på knappen där. Gör det.
Det står uppe med stora bokstäver. Push the button. Push the button. Alla bara, vi ska bära en fota först. Välkommen till influensgänget. Här på Art så är det typ såna här mellanrätter. Så att det är liksom, det här är liksom en rätt så här. Och min första är då mozzarella burrata. Nej, vad var det? Jo. Och massa mojs på. Och alla liksom fått in. Så kommer de lite pö om pö. Man beställer liksom lite olika. Ida sitter här och käkar för fullt. Ganska. Och Leila ska ge sig in på det nu. Vad var det du fick först? Gott. Och damerna givetvis. Och Christian sitter här och äter för fullt. Så nu ska vi äta det trevligt. Jag har tagit mig ett glas bubbel. Det var i alla fall jättegott. Det är Arts egna kava. Med andra ord, de har köpt in den och satt en label på. Nu är det omgång nummer två. Det är ett jävla liv här inne plötsligt. Ida har en svamp. En svamp. It looks really good. No focus. Live action. Den var god. Hon dansar. Det är ett bra beslut. Här har vi då. Angelica har en råbiff. Var det så? Ja, Christian har också en råbiff. Och Ikra har joinat oss. The Queen. Så nu ska vi fortsätta äta. Hoppas att jag får någonting här också snart. Burratan var sådär. Jag glömde bort er och började skära i den. Men det här är min andra rätt. Chicken. It looks delicious. Hur smakade råbiffen? Vad bra, vad bra. Tyckte du också det, Christian? Bra. Okej. Det här är min kycklingrätt då. How was it? It was very good. Okay, let's see if the second bite is as good. Bäst hittills. Överdrivet bäst hittills. Yep. Så god. Nu har Sara kommit. Och nu åker Ida. Hej då, Ida. Och nu har vi beställt efterrätt. Gott. Jag vet inte vad det var för något. Ha det bra, Ida. Citrontartlett. Ja, det är möjligt. Jag bara tuttar. Och du har crème brûlée. Det är min festmans favorit. Jag hade vanilj också. Oh. Nu har vi gått. Det ickra krockar lite. Nu har vi hälften av våra vänner har övergett oss. Och nu har vi gått till något väldigt främst. Men det är massa drinkar ju. Det blir bra. Så nu ska vi sitta och hänga lite. Lite till. Right. Oh yeah. Alltså, inte little, but they're like a little bit more than a kid in heel. And are you vlogging me vlogging? Good morning. Jag vet inte hur mycket ni fick följa med igår. Inte för att jag inte hade något att dela med mig av, utan för att jag glömde bort er på kvällen. Men vi drack lite drinkar på Art och åt mat. Några kom, några gick. Ida åkte hem. När de andra skulle åka så gick vi och tog en drink någonstans på något ställe som jag inte kommer ihåg vad det hette. Jättetrevligt. Sen gick vi hit, jag och Angelica pratade halva natten. Och nu är vi uppe. Och nu är vi tillbaka på scratch. Så från igår, klockan 9 i klockan. Vi ska ner och äta frukost. Och I'm excited. Angelica håller på att vlogga där ute. Och går igenom vad hon har fått på Expo 3. Och jag kanske visar det lite senare. Men idag blir det nog bara snuttar ni får följa med på. För att mitt batteri är snart slut. Och jag har ingen laddare med mig. Because I'm stupid. Så, nu ska jag fixa min hudvårdsrutin lite grann. Jag ska ta lite parfum. Jag har med mig två stycken. Jag har med mig, oj. Jag har med mig Laura Mercier Amber Vanilla. Och Vetiver och Golden Vanilla ifrån Jo Malone. Och jag har haft Amber hela, vad heter det? Resan. Så nu tar jag Vetiver. Nu tänkte jag ställa mig och göra en liten, för det där kommer att ta en liten stund. Gå in och kolla på Angelicas vlogg. Ni vet The Drill. Hon är amazing, så titta på hennes kanal. Jag länkar dem här nere såklart. Jag tänkte köra en ansiktsmask från Foreo. Och jag tänkte köra en liten uppiggande. Återfuktande, om ni undrar varför jag är snorig. Angelica har katter. Så när vi är i hotellrummet så har jag varit snorig hela tiden. För att jag är ju superallergisk mot katter. Men det här är Make My Day. Så jag kör. Här går vi. Nu är vi på Stockholm Central. Och vi har köpt varsin kaffe precis. Och vi är lite mer slitna idag. Ja, lite. Än vad vi var igår. Det här går inte alls bra.
Vad farligt. Det är det här med lite kaotiska klipp. Nu står vi ska till pendeln till Solna, för vi ska till Mallorca. Och det blir nog nice. Det här är, jag har inte varit i den här linjen. Det här måste vara det mest nybyggda på Stockholm central. Eller så var vi bara inte Stockholm tycket åtta. Vilket så? Pick one. Whatever works for you. Så nu dricker vi, vad dricker vi för någonting? En dirty chai latte. Nice. Min favorit är vit mocha latte. Med en extra shot. I need that. Så nu ska vi shoppa. Angelica muttrar om saker, om amerikaniserat och det är stora gångar och sånt, jag vet inte. Men där har vi i alla fall Mall of Scandinavia. Och det blåser lite grann, men jag hoppas att ni hör mig. Och hon går där borta och muttrar någonstans, jag vet inte riktigt vart. Ja, hon lever det livet som hon vill leva. Det är lite så. Jag sa precis det, att Angelicas liv är så random. Och jag tror att det är för att hon är ganska random, eller? I believe so. Men skitsamma, där är Mall of Scandinavia och jag har ju som sagt aldrig varit här innan. Angelica sa det till sin vlogg förut, att man, när man åker på det här sättet som vi gör och det intensiva scheman och sånt, de har ju inte tid att lämna stadskärnan. Men det var inte för att det tog lång tid att åka hit, men man gör liksom inte det. But today, we are here. That's gonna be fun. Hej på er, nu har vi varit här inne. Ni ser, we did some damage. We did some good damage. We bought one of each. Ja, nej men vi har köpt inte jättemycket, det ser ut som att det är mer än vad det är faktiskt. Men en del. Så det blåser ganska mycket, så ni kanske inte hör så mycket. Men jag, vi ska plocka i ordning det här bara. Sen ska vi tillbaka till tåget i Stockholm och åka hem. Vänta. Nu sitter vi. Jag vill ju inte få det demonetiserat liksom. Nu är det, vi är på Ritasa på stationen. Vi har tagit lite kaffe bara. Vi älskar att vi halsade varsin Red Bull på pendeln de här 10 minuterna. Och sen gick vi hit och bara, kaffe? Men nu så, ja, så är det. Alltså jag har handlat den här helgen. Oj vad jag har handlat. Jag har ett dåligt inflytande. Ja fast mycket handlade ju när du inte var närvarande. I'm very excited about this. Alltså de har fått se det redan i vloggen. Men alltså I'm very. Och då undrar jag, eftersom ni kommer få den här vloggen ganska tidigt den här veckan tror jag. Vill ni ha en haul med allt jag köpte? Ja! Både kläder. Ja! Ja! Och då tänker jag att jag kan göra som en kombinerad. För jag har inte köpt så jättemycket smink men lite grann. Jag skulle kunna göra en kombinerad haul med kläder och smink. If you want, let me know down below. Nu ska jag sitta och dricka min kaffe gott och väl. Och sen om en liten stund så kommer Matilda och Jossan har ju varit med Daisy Beauty. Ni vet ju att Jossan och Matilda, de bloggar ju för Daisy Beauty. Och de har varit med Daisy Beauty idag och i fredags. Det är därför inte de har varit med så mycket i vloggen utan jag har ju varit med Angie. Ja, jag har varit med dig. Och de har varit med, men de kommer om en stund här, för vi sitter ju på samma tåg här givetvis. Så de är och äter donken. Och sen så ska vi väl hänga här lite stund. Det är typ en timme till tåget går, eller vad är klockan? Ja, 15:09. Ja. Så jag har också startat en frågestund på min Instagram. Jag älskar det, ni älskar det. Så jag ska sätta mig och svara lite frågor hela vägen hem sen tänkte jag. Men nu ska jag dricka kaffe i lugn och ro. Hej hörni, det låter asmycket här. Men nu ska jag avsluta vloggen, jag är på Göteborg central. Jossan är här, knappt levande. Fredrik hämtar oss nu, tack för att ni ville vara med. Jag tror att jag kommer att göra en haul med alla grejer som jag köpte för att jag frågade på Instagram. Och det ville ni gärna, så vi får se vad det blir utav det. Men tack för att ni kikade, hejdå!